Goddag! Ja, varmt välkomna. Detta är prins Fabian den första från Krusberg som talar. Och vi ska ha lite vett och etikettskola. Men först ska jag få presentera den magiska, förtjusande, den vackraste prinsessan i hela världen. Prinsessan Fia Lotta Persson. Som solskenets själv. Ja, tack. Ja, men du ser så fantastisk ut. Jag blir alldeles till mig. Men icke mer om det nu. Då är det dags för oss att visa hur man för sig. Man börjar såklart med att ha någon som eller upp kaffe eller te till en. Idag så... Ja, idag får vi tullvärro och göra det själva. Naturligtvis skulle det här ha gjorts av en betjänt, en tjänare, en träl, inte av kungligheter. Men låt gå för den här gången. Sen brukar man börja när man anländer så niger man, eller bugar, lite djupare. Där någonstans, ja. Så. Strålande. Duktig, duktig undersåt. Ja. Och så tar man upp då och man håller i ett vackert hjärtgrepp. Detta är som ett halvt hjärta. Om du håller uppifrån så ser du att det är ett halvt hjärta. Och när man nästan möts, ja, då sitter mitt emot varandra, så blir det ju nästan som ett helt hjärta. Ja, visst är det så. Sen så är det bara vissa som klarar att ha ut lillfingret och det är kungligt. Ett prov på att man har det rätta blåa blodet. Monarki! Monarki! Och en kunglighet svulstrar aldrig. En kunglighet sitter rak i ryggen. En kunglighet är graciös och skrider. En kunglighet är med andra ord perfekt. Ha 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 ha!